möta Värnamo som gjort mål i 11 raka matcher. Förlust mot BP 0-1 senast och mitt mållösa. Och hittar Bakayoglu på, lång eller kort. Han går mot första stolpen, men den går i mål. Han är så fräck. Han chansar. Kennedy Bakayoglu gör 1-0 för Hammarby i matchminut. Ja, vi säger väl 86. Halvorsen är på den, men kan inte stoppa den. Ja, det är något speciellt med den här spelaren. Här har ni målet. Och den går precis, han får precis bra höjd över första försvararen och sen styrs den in av Halvorsen i egen kassa. Han är nästan säker på att han boxat bort den och sen... Oj, den är bakom mig.